samt intressanta lekkamrater på mittfältet. Anders Svensson, Henning Hauger. Henning Hauger har gjort det fantastiskt under 2014. Hade ett tufft fjolår, men har fått visa alla hur duktig han är och att han verkligen håller. Och det har ju faktiskt resulterat i en norsk landslagsplats. När de är som bäst, så att säga. Ja, men de fick väl igång sitt kantspel till viss del och fick lite mer snurr på anfallsspelet. Hade ja, den där bollen är bra! Marcus Pudi gör 1-0 i sin första bolltouch, tror jag det är. Framspelad av Sobralense. Men det var väldigt... Det var väldigt vad det såg... Pudi. Väldigt läcker passning av Sobralense. Det är hög klass på den. Så placerar han in den i vänsterhörnet. Snyggt. Och bra. Jätteslarv, Ellegård, Kalle Holmberg är helt ren, Kalle Holmberg går för mål och han gör mål och det är 2-0 och det är fullständig hönsgård i Elfsborg till en Europaplats. Startar upp den här matchen. Vilken kalldusch, det är verkligen som du säger, Elfsborgarna är fortfarande kvar i förklaringen till just Örebro och deras fina... Här ska vi se, för nu är det Pudi ensam igen, Pudi, Ellegård räddar. Fredrik, men vi ser den senaste möjligheten här och hur enkelt det ser ut. Daniel Gustafsson lägger en liten passning och så blir det friläge. Nej, men det... Seneli. Klarström. Här borta Johan Larsson. Då gör... Alldeles utmärkt naturligtvis. Valense, Pudi ligger där, ingen offside. Och då frispelar han Kalle Holmberg och Holmberg gör inte mål. Men oj, vad osynligt. Men där tycker jag nästan Pudi är lite för osjälvisk. In maxen framför, ta platsen. Du kommer. Kalle Holmberg. Nej, det är Daniel Gustafsson med kvicka fötter. Ja, den blir jobbig för Hassan den där. Var väl meningen som ett inlägg. Han höll på att dala in. Daniel Gustafsson som bryter fram där och det är ja, Hassan. Uppriktigt att säga som det. Här kanske man kan komma in i matchen. Prodell på läget. Prodell via Björnqvist till en hörna på matchen. Oj, vad Elfsborg skulle behöva en reducering. Ja, det är uppoffrande. Det kommer uppstå en hel del sådana. Titta här. Här är det 3-2 läge. Daniel Gustafsson har med sig Holmberg och Sobralense provar själv. Och då är det Abbas Hassan som räddar Elfsborg. Återigen en blixtsnabb omställning här, väljer att ta skottet. Rodell, tillbaka till Sinelli. Rodell, Anders Svensson. Anders Svensson i mål! Och då är det match igen. Och då knyter han även den nere på bänken Ingesson. Och har ju extremt bra skottfot och väldigt bra öga för att han ska placera bollarna. Precis som han gör nu, och det är stenhårt. Och... Ja, det är väldigt svårt för oss. Spelet stannar på Vidström. Men titta där. Så där tog Örebro tillbaka bollen i första halvlek. Men nu är det Elfsborg och Anders Svensson skjuter så väldigt bra. Ja, få till... Sobralense, Pudi. Bra samspel och Pudi skjuter! I mål! I mål! Och titta som Pudi klämmer in den! Oj! Oj! Med Sobralense. Ja, nej, det är extremt bra träff och avslut. Rätt upp i krysset. Sobralense driver fram den kyligt. Vi tror kanske att Pudi ska avsluta i första läget, men han håller i den. Går lite längre ner. Pudi var offside. Därför tvingas man börja av. Sobralense friställer Daniel Gustafsson med en eminent passning. Och då är det 4-1. Och det är strålande Örebro-vändning. Och Sobralense står för ytterligare en assist. Passningen går tillbaks till Sobralense som hittar fram till Daniel Gustafsson som inte gör några misstag. Placerar upp den hårt och behärskat. När
Eriksson. Kalle Holmberg, och han vänder den skönt. Och då kommer nästa. Jo då, det är Mohammed Said. Och det är ett allt. Kirurgiskt avslut där vid stolproten. Fint framspelad, iskallt avspelar för, alltså, som lag. De har många